Kan du berätta om några tips för vad man ska tänka på när man gör ett spagettimat? Att man kan göra en form likadan som en annan fast inte exakt likadant. Ja, för om jag, nu har jag här. Här har jag en annan elevs. Och det är också en glass. Mm. Och du har gjort... Och jag gjorde likadan fast sen så gjorde jag så andra. På ditt han eget hade två här och jag hade en och tre kulor här. Bra. Har du något mer tips? Att när man använder brännpennan så ska man ta det lugnt när man använder den. Jättebra tips. Tack så mycket.